73 km i timmen. Han borde kunna få på lite grann på sin 24-50-10. Det är mycket special när man börjar trimma. Det här med spridare och allting är inte alldeles standard i den här. Så det här fick man ju ta till tandläkarborren och försöka få ordning på bitarna. Byggde lite turboaggregat och så vidare. Turboaggregat i den här motsvarar väl kanske storleken på en mindre jolle. Sådär, ja, nu är det Bertil Olsson. Nu har du stretchat in på riktigt. Nu är det i kampen. Lander då, fick du till det riktigt? Ja, du får åka. Ja, det ser ut som att det drar. Nu börjar den hitta rätt spett. Bertil Olsson, tror jag, är vid 200 meter. Jajamän, 15.71, 79 km i timmen. Bör då kanske vara imorgon eller strax. Där har vi Bertil Olsson, 23.70 och 98 km i timmen mot Erik Ulander som tyvärr. Det gick inte riktigt de första 100 metrarna, men så fick han i rätt, eller fick i växel ska vi säga. 30-13 och 92. 92 km i timmen, då har jag kan säga att han accelererar ju endast de sista 300 metrarna.